Nu vet jag inte var jag ska börja. Men det har gått lite dåligt kan man säga. Så att jag tänkte skita i alltihopa. Och lägga ner. Jag ser Kepsen är på. Snart är det vår. Det är sen gammalt. Jag blev lite sugen på att göra något som kanske tar lite längre tid. Jag har ju så gott om tid. Så att jag kan ju hålla på hur länge som helst. Jag kan ju vara här ute jämt i verkstaden. Nej, skämt åsido. Jag vet inte. Det finns inte så mycket mer att säga än att det här kommer bli ett swimbait förhoppningsvis. Och nu har jag ritat. Så nu ska jag karva. Så är det. Nu är man ju lite gladare. För att solen skiner. Och det är plusgrader. Och isen håller på att smälta.
Vart tog ni vägen någonstans? Jaha. Jag var faktiskt ute en stund i verkstaden igår. Jag tänkte att jag skulle gå ut och så skulle jag bara såga till den här skåran där stjärtfenan ska sitta. Men så sågade jag den och det blev snett. Det blev fult. Och det blev skit. Så det slutade med att jag fick kapa av en bit. Så nu är den här lilla fisken lite kortare. Så här ser den ut. Och som ni ser så har jag fått dit en stjärtfena också. Men det som bara skulle bli en liten kortis här ute i verkstaden, det blev väldigt länge. Men så är det ju ibland. Man kan liksom inte ge sig. Nog om det. Karvandet tycker jag blev bra den här gången. Nu är inte jag något stort fan av att göra såna här fenor på sidorna på det här sättet. Men jag börjar faktiskt bli lite bättre. Tycker jag. Så frågan är vad jag ska göra nu. Om jag ska fortsätta med fenan där bak. Eller om jag ska ge mig på de andra fenorna. Den här är ju också i trä. Så den kommer väl också gå sönder sen. Men så får det bli. Jag ska försöka se om jag kan hitta något annat material att göra fenorna av. Till kommande projekt.
Nu vet jag inte var jag ska börja. Men det har gått lite dåligt kan man säga. Så att jag tänkte skita i alltihopa. Och lägga ner. Det hela började när jag hade viktat betet. Jag trodde att jag hade förseglat det tillräckligt väl innan jag stoppade det i vattnet. Men det hade jag inte gjort. För när träet torkade så blev fenorna jävligt böjda. Och krokiga och snea och allt möjligt. Sen knäckte jag en fena också. När jag skulle blya betet så gick det också ganska dåligt. Jag slant med skruvmejseln som jag använde för att trycka i blyvikterna. Kunde jag borrat ett lite större hål bara, men det gjorde jag inte. Så jag tänkte lägga ner alltihopa. Men så gick jag in och läste lite kommentarer på tidigare avsnitt som jag la ut. Då blev jag faktiskt lite glad. Och fick lite energi till att fortsätta. Så ni ska veta det, ni som kommenterar. Ni som tittar också för den delen. Men framförallt ni som kommenterar. Att det betyder ganska mycket. Men jag kommer försöka göra klart det här projektet. Det får bli fult. Och jag kommer inte bli speciellt nöjd. Men jag tänker ändå slutföra. För det är ju så. Jag tänkte på det häromdagen. Man ser mycket grejer på sociala medier som är så perfekt och fint. Men det är ju faktiskt inte så verkligheten egentligen ser ut. Kolla bara i min låda med masters. Jag kan visa, får ni se. Här har vi en utav 5 lådor. Visst, det är mycket kopior i plast som jag har gjort, men det här till exempel, det är den första som jag började på till Arapaiman innan jag började om. Jag kom så här långt och sen så började jag om. Den är lite kul att ha kvar. Här vet jag inte vad jag har gjort. Jag har börjat på något och sen har jag inte slutfört. Här har jag inte kommit speciellt långt alls. Det är också en Arapaima. Skulle ha blivit. Här är en av mina första masters som jag gjorde. Röd. Här är någon... ja. Det jag ville säga med att visa den här lådan, det är att allt är inte så perfekt som det ser ut. Och att jag har gjort jävligt många masters. Så övning är väl färdighet kan man säga. Skitsamma. Jag kommer grunda de här med vitt. Och sen får vi se hur bra det blir. Köra lite silver också som grund, eller vad man ska kalla det. Lite brun kanske. Svåra är ju att lägga på ungefär lika mycket färg på båda delarna. Nu ska vi ha lite grönt här. Bara en touch.
som sagt väldigt lite, men det behövs inte mer. Vi tar lite blå också. Nu kommer vi till fenorna. Och eftersom de redan sitter där så måste jag nog i alla fall börja med penselmålning. Ja, det kommer nog ta det här, tror jag. Då ska vi se. Let's rack. Jag är såklart glad att jag gjorde klart. Klart. Jag är glad att jag gjorde klart det här projektet. Det har jag i kommentarerna att tacka för. Den blev fin tycker jag. De här penselmålade fenorna, de tillför en hel del. Så det gick bra att kombinera airbrush-måleri med penselmåleri. Jag fick ju göra om alla fenorna. Så det tog ju ganska hårt på tålamodet. Men skam den som ger sig. Ögonen, de har jag inte gjort själv. Utan de har jag faktiskt fått från ingen mindre än Billy på Moonshine Lures. Jag tror jag har ett sticker någonstans. Kolla in hans Instagram om ni inte har gjort det. Ett stort tack för de ögonen, för de satte verkligen pricken över it. Jag har simtestat den också. Gången är inte lika fin som själva betet. Så kan man väl säga. Vikteriet är lite ojämnt fördelat. Den hade behövt ha lite mer vikt här bak. För nu blir den liksom lite framtung, eller vad man ska säga. Och då glider den inte ut så fint som jag hade hoppats. Från början så hade jag tänkt att den här bakre kroken skulle sitta ända här bak. Och hade jag låtit den vara där så hade nog betet blivit bättre balanserat. Men nu flyttar jag på den och satte den där istället, och ja, då blev det lite framtungt. Men jag tror det kommer fånga fisken då. Den simmar ändå, det gör den. Men den är inte perfekt. Men nu är det ju isfritt. Så att jag tänkte ta det här betet och paddla in i en liten vik någonstans. Och se om jag kan lyckas lura någon liten snipa. Som står där och väntar på att de större gäddorna ska komma in så småningom. Men innan vi avslutar det här avsnittet så skulle jag vilja be er som tittar om lite hjälp. Och det är hjälp med att få den här kanalen att växa och bli lite större. Hur ska ni göra det? Kanske ni tänker. Ja, jag vet inte. Men jag tror att det hjälper om ni gillar det här klippet, om ni prenumererar på kanalen och om ni kommenterar. Så att gillar ni mina avsnitt och det jag gör, så får ni jättegärna hjälpa till och sprida så att fler hittar till kanalen. Så kan vi tillsammans få den att bli lite större kanske. Det var bara det som jag tänkte säga.
Men som vanligt, stort tack för att ni har tittat. Och ska ni ut och fiska så skitfiske på er. Hej på det!